Jag vet här att den här ekvationen 3x subtraherat med a har en lösning när x är lika med 5. Vilket tal har då a, eller vilket tal är a? Ja, det jag vet då, det är att jag vet att högersidan är lika med 0. Och vänsterledet ska också bli 0 när x är lika med 5. Så då sätter jag in ett x där. Så då får vi 3 multiplicerat med 5 då minus a. Och det här ska bli 0 eftersom att jag vet att det där var då en lösning. Och 3 multiplicerat med 5, det är ju 15. Så 15 minus a ska vara lika med 0. Och då måste a:et, då kan jag hålla över, och nej förlåt, det ska vara nolla där. Inte något a där, det ska vara nolla. Så 15 minus a ska vara lika med 0. Vad kommer då a:et vara? Jo, håller jag över det, 15 minus någonting ska bli 0. Då måste a:et vara lika med 15. För 15 minus 15, det är ju 0. Så svar a är lika med 15.